ska vi fördela rummen då? Vi ska i alla fall ha den stora. Ja, vi ska definitivt ha den stora. Det var ganska enkelt egentligen. Jag och Feben skulle ta det stora rummet. Oh, jävlar. Mest lyx till vinnarna. Yay, det var kul. Ja, Agnes och Joakim tyvärr vart de som fick det minsta rummet. Ja, det här är inte ens rum, det här är en jävla skrubb. Men de är ju också yngst, så det är sådana saker man får ta ibland. Alltså, vart har ni lagt min resväska? Agnes, hur känns det? Vett sur på att ni gav oss fel rum. Vilken ville du ha? Jag ville ju ha, vad heter det, Jukkes gamla rum. Jag var jätteirriterad för att jag fick det rummet. Och just för att jag var tvungen att lämna min king-size-bädd som jag hade innan. Bort! Tjus! Agnes är grinig som vanligt. Om det inte är Nutella kvar så är hon arg. Om det är varmt så är hon arg. Eller om någon inte vill klappa hennes hår så är hon arg. Eller så, hon är arg hela tiden. Alltså. Nu är hon ju tydligen arg för att hon inte får det sovrummet som hon vill ha. Livet är inte alltid rättvist. Nej, men jag menar det är bara rum. Det finns bara den där. Det här men, hon är ju lite så. Herregud, det är bara rum liksom. Kom igen. Ni alla är vuxna liksom. Det här är inte stor grej. Det jobbigaste är att man kan gå igenom rummet jätteenkelt. Nej, jag går inte in hit. Nej, det är dåligt rum helt enkelt. Jag är besviken, men jag börjar vänja mig. Det var liksom för lågt och inget. Jag tycker personligen att det känns jobbigt att ens flickvän ska behöva se att man bor i ett rum med en annan tjej. Men, vad fan. Mm. Snart kommer jag in, då kommer jag grejer överallt. Jag tycker det är lugnt. Vi sätter då ihop dem att få sängen där. Titta. Okej, jag tar this bed. And I take this. Jag är faktiskt nöjd att vi blev ett par i alla fall. För ja. Vi är lite samma färg, så jag tror det kan bli bra på fötterna. I think so too. Jag bor med Micke. Nej, men det känns riktigt bra. Och jag är faktiskt rätt glad för att jag vill bo med honom. Även om jag inte trodde det skulle bli det först. Det kommer bli jättebra.